Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så ska vi göra någonting jättekul, jättespännande. Vi ska färga mitt hår. Jag är extremt trött på hur mitt hår ser ut för tillfället. Jag tycker det är väldigt fult. Det är liksom, det är massa olika nyanser. Det är, ja alltså det är en enda stor röra. Så jag har funderat lite fram och tillbaka. Vill jag att det ska bli ljusare? Vill jag att det ska bli mörkare? För en gångs skull så är inte det här spontant. För annars är jag extremt spontan när det kommer till mitt hår. Jag ändrar hår. Alltså innan har jag ändrat hårfärg. Ja, alltså så här. Jag tänkte göra en jävligt spontan grej faktiskt. För inte så länge sedan jag tänkte färga håret lila. Men sen så tänkte jag att det här... Nej Tova, gör inte det här. Du har en livskris. Du tror att du är 16 år gammal. Men det är du inte längre, så gör inte det där. För dagen efter så var jag inte så sugen på lila hår med. Men jävla tur att jag inte gjorde det. Men den här färgen som jag har köpt nu, den har jag faktiskt gått och tittat på i flera månader. Har gått och tittat på och tyckt att den var fin. När vi har varit i mataffären och så här har jag sagt till Sebbe bara, men jag tycker den är så fin. Hade inte det varit fint på mig och sånt. Och han bara, färgar inte ditt hår, du blir aldrig nöjd. Det är den här jag ska använda. Jag har gått och tittat på den här färgen jättelänge. Jag tycker verkligen den är skitfin. Jag vill inte ha alldeles för mörkt hår heller. Inte som när jag hade svart hår. Jag tycker det är lite väl mörkt. Men den, alltså jag har ändå tittat på den länge och bara, nej men alltså den här kan nog ändå vara bra. Men jag vill ju inte ha ett helt enfärgat hår. Jag vill ha det lite ljusare i topparna. Och det är här det svåra kommer in, för jag vet inte riktigt hur jag ska få detta att bli bra. Men jag köpte den här i alla fall. Från Mood. Den heter Ljus Askblond. Jag vill ju att håret ska vara lite kallt. Och jag har just nu lite röda pigment i håret. Så jag tänkte, om jag köper en färg som är askig så borde det... Ta bort det lite, men sen samtidigt är jag lite rädd för att mitt hår ska bli grönt. Så tanken då, det är att jag ska applicera den mörka färgen då uppifrån, typ ner hit här. Och sen den ljusa färgen här nere. Det här kan bli bra och det här kan också gå rent åt helvete. Men om det går rent åt helvete, då får jag bara färga hela håret i den här färgen och så får jag leva med det. Innan vi börjar så vill jag bara säga, färga inte ert hår själv. Det är mitt tips, gör inte det. Gå till en frisör, hitta en bra frisör och gör det där. I am arbetslös, so I can't afford it, no. Vi hoppar in i badrummet, jag byter till en annan tröja och så börjar vi färga. Jag har tvätt här som ska sorteras. Jag är dock inte helt hundra på hur jag ska göra detta, om jag ska börja med den mörka färgen eller med den ljusa. För att jag vill ha en snygg övergång. Så jag vet inte om jag ska börja med det mörka. Och senare liksom kunna gå in med det ljusa och typ försöka göra en lite snyggare övergång med den. Eller om jag ska göra tvärtom. Alltså jag tror nu jag börjar med det mörka faktiskt. Alltså det får fan bli det. Sen man ska springa runt här hela tiden. Alltså jag kommer att färga henne. Ja, så det är ju denna som ska i den. Jag hoppas att jag inte lyckas färga huden så jättemycket. Men nu har jag smink på mig så jag tror det hjälper lite. Och jag orkar inte hålla på och kladda med typ vaselin och piss och skit i ansiktet. Okej. Okay. Då börjar vi. But somehow it came to an end. I was looking for a remedy. Now I put a rose in front of me. I was looking for a remedy. Now I put a rose in front of me. Yeah. Push you back, hold you close. Start a fight, there you go. I get a stable, I get a
har jag ju lagt i färg i hela ansiktet, men i botten ganska mycket. Jag vet inte riktigt hur jag ska gå vidare. Och som vanligt så ursäktar jag Sebastian i bakgrunden, som aldrig någonsin kan hålla käften. Så nu ser det ut så här. Så jag tänker bara hur jag ska göra för att... Ja men alltså hur långt när jag ska ta det. Alltså det här håret här är det ju ganska långt ner. Vänta, om jag ska ta lite längre ner. Alltså jag bara ser framför mig att när jag tvättar ur detta så kommer jag ha världens fläckigaste hår. Och jag försöker att inte färga Selma för att hon ligger i vasken här. Precis och sover. Men alltså det känns ändå som detta ändå ser helt okej ut. Och det mörka ska ju gå lika mycket ner på båda sidorna. Känns som det är mörkare på den sidan. Så det sista som är kvar nu kommer jag försöka sprida jobbotten här bak. Alltså jag, för jag har ingen aning om vad som pågår här bak. Jag tar av mig handskarna och ska byta till den andra färgen. Jag tar lite färg på en handduk så här. För att försöka få bort det, för lika löser ju lika. Man ska egentligen ta bort det alltså direkt när man får det på huden. För ni ser att det har färgat av sig här. Nu ska vi blanda den här färgen. Jag försöker vara lite snabb. Det är den här färgen som jag är mest alltså rädd eller nervös över. För alltså att färga sitt hår i liksom en mörk liksom en mörk brun färg, det är inte det svåraste. Det är inte så svårt att få det jämnt. Och ofta så blir det alltså ett okej resultat. Men den här lite askiga blonda färgen, det kan gå fel. Det kan bli grönt. Det här är jag faktiskt lite nervös över hur det här ska bli. Särskilt också med att lyckas att få en snygg övergång mellan de båda färgerna. Jag tänkte först att jag bara skulle färga så här, skölja ur det och sen lägga i detta. Men jag tänker att jag kan göra det samtidigt. Så öppnar jag ett par nya handskar bara. Jag köpte två förpackningar av den mörkare färgen för att jag trodde att jag skulle behöva två. Men det verkar inte som det. Okej, så nu börjar vi med den här ljusare. Känns som jag har färgat hela håret i en och samma färg. Jag kommer inte låta detta sitta i jättelänge nu eftersom det här har varit i typ 30 minuter nu. Så jag sätter typ, jag menar 15 minuter ser det så ut då. Sen så ska jag in i duschen och skölja av det. Så får ni se hur resultatet blir sen. Nu är det dagen efter. Jag tvättade mitt hår som vanligt igår.
fönade det och jag har gjort det rakt. Så att ni verkligen kan se hur det blir, för om man lockar det så ser det alltid bättre ut än vad det gör. För man ser liksom inte så här fläckar och dålig fading lika bra om det är lockat. Men så här blir resultatet i alla fall. Jag sitter i naturligt ljus. Jag har ett fönster här framför mig så att ni verkligen kan se hur håret blev. Det blev lite fläckigt här. Men jag tänker att nästa gång jag ska färga utväxten så kommer jag bara dra ner färgen här. Och fixa det den gången. För jag tycker inte det ser inte så jävligt ut, så jag behöver inte göra det nu. Och jag orkar inte. Så här blev håret i alla fall. Jag är nöjd med färgen. Det var typ det här jag tänkte mig, att det skulle bli lite mörkare här uppe och kallare i längderna. Det är det resultatet jag har fått. Jag ska visa här bakifrån också. Jag vet ju inte nu om det liksom är jättefläckigt här bak, för jag har inte sett. Som sagt, jag har ingen aning om hur det ser ut där bak. För det har jag inte kollat, för jag har inte ögon som räcker bak där. Jag gillar den här mörka färgen som jag li. Jag tycker den är fin. Det var allt för denna videon. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om videon. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Och glöm inte att lämna en kommentar innan du lämnar videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video jag lägger ut. Hejdå!